från gymmet Lule. Vi kommer precis hit. Maja är med. Kerstin är med. Så vill jag bara visa hur lugnt det är här i coronatider. Man behöver alltså inte vara rädd för att inte kunna hålla avstånd. Så vi ska göra oss redo för ett träningspass. Ja, vi är alltså inne på år 2021 och jag tänkte att ni ska få haka på min träning och hur jag tänker under januari månad. Ni vet ju att jag är nybliven mamma. Maja är idag 5 veckor gammal och förra vloggen som jag la upp, då visade jag lite hur jag tänkte kring magövningar som jag gjorde efter graviditet. Och sen dess har jag alltså börjat sätta igång med min styrketräning lite lätt. Så när hon var 3 veckor gammal, då körde jag mitt första gympass och körde väldigt lugnt, fokuserade mycket på knipövningar, bäckenbotten, magmuskler och det helt enkelt. Så nu har jag alltså hunnit styrketräna i 2 veckor och jag kör fortfarande ganska lugnt och har valt att inte köra alla övningar utan kör mycket maskiner och lite sådana saker. Ni ska få haka på det här passet och se lite hur jag tänker. Jag har fått frågan om varför jag stressar i att komma i form och helt ärligt så stressar jag inte överhuvudtaget. Jag vet att det tar tid att komma tillbaka efter en graviditet, men jag måste också se det från liksom min ursprung och hur liksom mina förutsättningar. Och jag har ju tränat väldigt, väldigt mycket innan hon kom. Jag har tränat under hela graviditeten. Och jag känner helt ärligt att min kropp är så pass redo att jag kan börja styrketräna lite lätt. Så det är absolut ingen stress, utan det är bara en härlig känsla att få starta igång med träningen och även fokusera på mycket det här med att få tillbaka stabiliteten i min bål, få tillbaka bäckenbottenstyrkan som inte är där efter graviditet. Ni som har varit gravida vet vad jag pratar om. Så nej, det är ingen stress, det är bara liksom, jag vill känna mig stark, jag vill känna att jag liksom kommer tillbaka till vad min kropp var innan. Men jag tar det i den takten som behövs helt enkelt. Så, vilket fall som helst, imorgon startar ett nytt upplägg. Vart ni kan haka på min träning och kost under 4 veckor under januari månad. Är det någon som känner att de vill haka på så här i sista sekund? Vi startar alltså imorgon. Jag lägger en länk här nere så ni kan bara trycka in er på den och läsa mer om upplägget där. Men hur som helst, jag tänker att jag börjar ju i den takt jag klarar av och helt enkelt så kommer funka. Och jag tänker att ni ska haka på resan och hur jag tänker under resans gång helt enkelt. Så både kost och träning. Och ni får gärna ge mig feedback på vad ni vill se mer av, så ska jag försöka få in det. Men jag vet ju att ni är intresserade både av att se hur jag lägger upp träningen efter graviditet, men även vad man äter och lite sådana saker. Så jag ska försöka få en bra mix av det. Men hur som helst, dagens pass är alltså inte från uppläggen vi ska köra, utan det här är ett helt freestylat pass. Och jag tänker att jag ska prata lite mellan övningarna så ni förstår varför jag väljer att göra de övningarna jag har valt. Och lite hur jag tänker kring när jag utför dem. Vi ska i alla fall köra ben. Och det här är ju ett pass som kommer se väldigt annorlunda ut än vad mina standard benpass gör. Men det är helt enkelt på grund av att jag ser lite som rehabsyfte och komma tillbaka efter graviditeten. Så vi kör! Så när jag kör höftlyft just nu är att jag verkligen börjar med att knipa. Väldigt viktigt, helst efter man har fått barn. Så det är ju svårt att visa på film, men jag tänker alltså att jag typ ska... Tänk typ att ni har en tampong ni ska suga. Tänk på det. Där, kniper upp, spänner rumpan och verkligen stanna till på toppen så att ni har spänningen där, har knipet och sen kommer ner. Och då håller jag alltid huvudet vart jag fäster en punkt framåt, kollar blicken dit, har kvar huvudet där hela tiden. Så det är liksom den rörelsen.
Och därför tycker jag att höftlyft har funkat väldigt bra även efter precis ganska nära in på förlossning, för att jag har verkligen kunnat tänka på få in knipet och få in musklerna i samma övning. Så har jag börjat på typ 40 kilo i höftlyft och så för varje pass har jag ökat. Och det vill jag bara säga att kolla inte på någon annans vikter utan kör det som känns bra för dig. För även om jag kör ganska tungt nu så är det väldigt lätt för att vara vad jag är van vid innan jag blev gravid. Och jag försöker verkligen tänka på att utföra hela övningen kontrollerat. Så hade jag inte klarat av det då hade jag sänkt vikten. Så hellre en lättare vikt och kunna köra fina reps än att lasta på för mycket och sen kanske man skadar sig eller... tänka för mycket på bålar utan jag vill kunna hålla den tight utan att det blir för tungt. Och då verkligen när jag kommer ner, tänker på att det är rumpan som ska dra, så härifrån jag kommer höften, upp, spänn. Samma med knipet, ni vet vad jag sa, så knip, spänn rumpan, där. Därför att jag känner inte att jag vågar helt enkelt, utan jag vill börja lugnt och därför kör jag maskiner. Så höftlyft och raka mark, lättast till en början. Och nu ska vi köra en cirkel på 3 övningar för lår. Så vi börjar med framsida, nu ska vi köra sittande baksida, liggande baksida, ingen vila, bara massa kontakt och högrepp. Cirkel för rumpan, 3 hip abductors direkt efter varann och det är verkligen för att liksom hitta kontakten i rumpan.
Jag älskar att avsluta med den här brännande känslan. Hej hörni, det var det. Och vi kan säga så här, behöver inte alltid köra tunga utfall eller marklyft. Det går för rumppumpen då. Så, imorgon startar vi alltså kickstarten för 2021. Vill du haka på, följ länken här nere. Så ses vi nästa vecka. Tja då!